21.04, klockan 10 avläste Emma bilens vägmätare till 85 000 inskruvade. 85 321 kilometer. Och 12.30 till, det här är klockan 10. Förlåt. Och 12.30, då har vi 85 531 kilometer. Bestäm ändringen, förändringen i X-serien. Så här är vår X, här är vår Y. Så förändringen är 12.30 minus 10. Då har vi 2,5. Och sen förändringen i Y. Då har vi 85 531. Subtraherar här med 85 321. Då har vi 0, 1, 210 kilometer. Det här är timme. Så det skulle bli i C, skulle vi stämma beräkna Emmas genomsnittliga hastighet. Så har vi 210 dividerat med 2,5. Vi multiplicerar båda med 2 så att vi får lite enklare 420 dividerat med 5. Och kanske 8. Det är 40, så har vi 20 där. 84 kilometer i timmen.